en vanlig dag är? En vanlig dag för mig, det är roligt, jag kan inte säga här, jag har ju skrivit en låt som heter En vanlig dag. Ja. Det var min första låt i Lilla Melodifestivalen, så att så här, det blir så komiskt någonstans. Ja. Nej, men en vanlig dag så, vad gör jag egentligen? Det varierar ganska mycket, men sitter vid datorn och skriver låtar, typ filosoferar och så går ut med hunden. Soft, vad är det för hund? Det är en Irish Glen of Mall Terrier. Oj, vad är det för hund? Det är ingen som vet vad det är egentligen. Nej. Väldigt söt, typ som en nallbjörn typ. Olof heter han. Olof gör något med Ebba. Så är det så? Nice. Maybe they should. Ja, Ebba är en stor boxer. Så... Ja. Ja. Ja, men han är tuff. Jag såg ju ett avsnitt av Morius här innan jag kom in. Och då pratade du om din musik som lättuggad innan. Det är ju pop liksom. Ja. Sen så finns det ju vissa låtar som är mycket mer lättillgängliga liksom. Och så här, medan vissa är lite mörkare eller lite kanske svårare musikaliskt liksom och så här. Men jag tycker ju absolut att den här senaste skivan är väl minst lätt tuggad på det sättet. Vilken låt har du liksom haft lättast till? Eller har alla varit så här? Den första låten det var ju startskottet också. Det är ju även plattans namn liksom. Allt jag ville säga. Så där har väl vi alla varit. Precis, någon gång i livet. Att man så här, man har varit jävligt intresserad av någon, lite så här kär. Och suttit och bara försökt hoppas på att det kommer någon, alltså att bara det händer liksom. Så att den känner jag väldigt mycket för och liksom hade jag väldigt lätt att ta till mig och också framföra då. Eller så här. Om man är kändis så får man allt man vill. Nej, precis, då får man allt man vill ha. Ja. Du har ju ändå varit flickidol. Nej, men det har jag väl varit. Jag har liksom tagit det jävligt lugnt med tjejer egentligen fram tills för två år sedan nu blir det. Vad tror du träffar din brud? Ja, jag träffar min brud. Vi var så här lite gjort lite ordvitsar på ditt namn. Skojar du eller? Dyster munter och såna här grejer. Man skulle kunna anstränga sig hitta något annat roligt liksom. Men bara ta första bästa och säga, fan munter, ja men det gör vi någonting av. Det var fel att låta dig flytta hem igen. Tyst! Men du har ju inte varit skådespelare tidigare. Nej. Hur var det? Nej, men det har ju varit en unik upplevelse för mig så här. Och senaste gången jag skådespelade var liksom i första året på gymnasiet när vi gjorde någon tolkning av Ronja Rövardotter och jag spelade narr liksom. Hur hamnade du i det här att skulle vara med i Efterskall? Hur de fick tag i mig så hade de kollat på tv typ. Och Magnus hade fått syn på mig. Eller om det var Mariusz som var den polska producenten. Och men de tyckte i alla fall att jag hade något intressant. För det var din första gång så har det gått sjukt bra. Ja, alltså du har ju verkligen blivit hyllad både utomlands och i Sverige liksom. Ja, nej, det har ju varit fantastiskt. Det har ju satt en ganska hög ribba för liksom, om jag skulle ta mig för någon annan roll och vara med i någon annan film. Så utan när man är på topp. Jag vill kunna känna att det jag handlar är det jag tror att det är. Tjejer presterar bättre.